Hej, välkomna till ett kort klipp om sprint. Inom Paleo Primal, den här livsstilen vi hela tiden jobbar med, så försöker vi få till sprintpass ungefär en gång i veckan. Det behöver inte vara oftare än så faktiskt. Med ett sprintpass så kickar vi igång bra testosteronnivåer, vi kickar igång tillväxthormoner och liknande. Så det här är ett ganska kort pass, men intensivt pass, som är en bra stressfaktor om man råd. Det är inte de här långa, tuffa intervallpassen där vi snarare bryter ner kroppen, utan här bygger vi kroppen på ett positivt sätt. Själva ett sprintpass i sig kan vara ungefär 20 minuter, inklusive lite uppvärmning, inklusive vila däremellan. Varje enskilt så här pass består kanske av 5 eller 6 olika repetitioner, där vi går all in man råd. Vi kommer också märka att när vi går i mål så kommer pulsen maxa ungefär i målet. Så det är helt okej, det är normalt. Det är som att hjärnan signalerar till hjärtat att nu ska vi springa och hjärtat hänger inte riktigt med, utan det kommer ikapp på slutet. Men det här är alltså en del av sprinten. När vi kör sprint sen så tänk på att rikta blicken, håll den rakt. Håll blicken rakt och rak bröstkorg, spring med stolt hållning. Så hållningen är väldigt viktig här. Tänk också på att gärna luta lite framåt med hela kroppen, ungefär som en vanlig löppass, så att du får liksom gravitationen med dig. Och ta rejäla steg, men landa på framfoten så att du får bra löpteknik hela tiden. Jätteviktigt. Jag kommer köra några pass här fram och tillbaka så kan man titta lite på hur jag gör. I övrigt så är det väl ingenting att tillägga egentligen. Klocka är alltid bra att ha, så man kan titta lite efteråt. Hur gick det, hur sprang jag och hur kändes det? Pulsband, bra att ha. Bra att ha i övrigt om man springer andra sorters pass, så man hela tiden kan följa pulsen och utvärdera därefter. Och sen, när ska man faktiskt avbryta sin sprint? Det är en bra fråga. Så 5-6 repetitioner, det behöver inte vara mer. Men när man sen då kommer till den kanske 6:e eller kanske 7:e repetitionen, om det skulle vara så, och man känner att nu har jag sänkt hastigheten ganska markant, jag märker det. Eller jag börjar tappa hållningen, springer så här. Det innebär att kroppen blir trött, vi börjar säcka ihop och där kan vi bryta passet. Så målsättningen här är att vi ska kunna köra 5-6 repetitioner under ganska kort intensivt pass på 20 minuter. Där vi går all in, men det är också ungefär samma fart hela vägen. Det var samma fart ungefär hela vägen och faktiskt också hållningen och ställningen hela vägen. Så stolt hållning, rak blick och så är det bara kör hjärnet all in. Så ungefär så ett sprintpass är uppbyggt och det räcker ju ungefär en gång i veckan för att bygga kroppen på det då. Så jag kommer visa några pass här och så är det bara att ta en titt och följa med. Så kör vi. Jag ska strax köra en sprint och för att komma lite i form inför sprinten så behöver vi naturligtvis lite uppvärmning. Så behöver bli lite svettiga, vi behöver komma igång med pulsen lite grann sådär. Så att vi kan köra sprinten problemfritt. Så jag kommer visa några övningar här. Övning nummer 1 är helt enkelt höga knän. Övning nummer 2, det är helt enkelt springa och verkligen få bakbenet spark i baken. Övning nummer 3, det är en form av indianhopp. Övning 4, det är att vi landar på framfoten med raka ben. Så ni kommer få se den också. Övning 5, som jag kommer göra dessutom, det är att köra sidolöpning. Ganska bra för flexibiliteten i höft och leder och så vidare. Och sen kommer jag avsluta med att köra några förberedande sprintpass. Så det är bara att hänga med och se lite hur jag gör. Så kör vi!